Tack till Jonas! Men jag tror att det var Ingrid som hade sagt att jag öppnade ut en liten test. Jag tog det där och det gjorde det, så det var jättefint. Nu blir det kaffepause, kaffe och bollen. Och det är Johan och Wilhelm står där nere och säljer saft, kaffe, te, bolle och kaffe. Och kivo. Och bulle.